Ja, spekulationerna har varit många och favoriten enligt spelbolagen har varit William. Men William blev det inte. Under måndagen så avslöjades äntligen namnet på den nyfödda prinsen. Och så här sa kungen. Jag fick det här kuvertet i min hand i stort sett nu, alldeles innan. Det kanske var lite sen. Därför är det pur färskt, som man säger, hos alla. Det är det som i spänningen ska vara var så länge som möjligt. Och han kommer att få namnet Gabriel Carl Walther. Han kommer att kallas Gabriel. Och hans titel ska vara hertig av Dalarna. Ja, det blev alltså Gabriel Carl Walther som prins Carl Philip och prinsessa Sofias nyfödde prins kommer att heta. Konseljen började strax efter 11 under måndagen på Stockholms slott. Den nya prinsen Gabriel Carl Walther kommer att kallas för Gabriel och blir hertig av Dalarna. Och namnet Walther kommer från drottning Silvias familj. Och så här sa Expressens kungliga kommentator Karin Lennmor om prinsens namn. Karin, ja, vad säger du? Var det här oväntat tycker du? Ja, det var det. Och vi har suttit och gissat allihopa och folk har spelat på det här. Och så väljer de ett helt annat namn. Men det är så typiskt Carl Philip och Sofia att göra på det här sättet. Och Gabriel är ett fantastiskt vackert namn tycker jag. Som också har en viss kristen anspelning. Man tänker på ärkeängeln Gabriel och den kristna tron vi faktiskt har i Sverige. Så att det var ett lysande val tycker jag. Alexander och Gabriel passar också väldigt bra ihop. Statsminister Stefan Löfven närvarade vid konseljen och fick träffa den nya prinsen i förväg. Han sa att prinsessa Sofia sa att vi kommer förstå namnet när vi hör det. Och ja, jag kan bara bekräfta, det är en Gabriel. Lille prins Gabriel föddes på torsdagen på Danderyds sjukhus. Och det var en förtjust storebror prins Alexander som mötte sin lillebror för allra första gången. Till TT ska prins Carl Philip ha sagt att prins Alexander var jätteglad och nyfiken och att lillebror både fick pussar och kramar av sin storebror.